De skulle väl prata om det. Men det sa att det var halvt för. Men det sa att två det bara. Titta ju. Så man vill ju inte höra det. Nej. Vad de får för sig. Det var allting vattenskål. Ja. Ja. Plast. Alla varor och sånt är ju förarvat. Silver och allt glas och allt det. Cola. Ser inte så mycket här.